Men, nej men nej men nej. Jag fick en apa, jag gav bort en apa och fick en. Okej, osynliga battlen. Ge mig lite te, tack. Tack så mycket. Hörrni, jag har ju bott i lägenhet ett bra tag nu i Adopt Me. Och jag trivs inte där. Helt seriöst, jag trivs inte där. Trots att brödrummet är fettligt, men nej. Så jag flyttade tillbaka mitt miljardär, billionaire mansion. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det heter. Men that's fine. Det är helt okej. Okay. Jag ska bara dricka upp mitt te. Jag ser att ni skriver. Så här, oh my god, Yumi, vart är du? Ja, oh, vart är jag någonstans? Vart är jag? Yumi, vart är du? Ja, vi har lite följare här på servern. Och grejen är att jag ska ge bort lite ljud idag, tänkte jag. Och jag har inte gjort något så här. Förut har jag ju gjort den här fina lilla snurrgrejen. Vi skiter i den idag, jag orkar inte. Så att jag tänkte att vi ger bara bort djur. Och jag tänker ge bort min unicorn som ni vet. Eller? Den kanske råkar ge bort. Nej då, jag har kämpat så mycket för den. Det är några djur som jag absolut inte... Jag ska skriva så här till dem. Jag är hemma. Kom till mitt hus. Och så har jag låst dörren. Jag har tänkt. De jag absolut inte ska ge bort. Det är Fluff, tror jag. Ja, det är Fluff. Jag vill inte ge bort Honey. För Honey tycker jag jättemycket om. Och min unicorn ska inte... Alltså jag är lite trött på att den heter unicorn. Sorry. Jag vill att det ska heta någonting annat. Kan, alltså det är svårt att säga unicorn. Lite så är det. Kan ni komma på någonting annat? Typ så här. Jag gillar till exempel fjärilar. Jag skulle kunna tänka mig att den heter Butterfly. Eller typ kanske att den skulle heta Rainbow. Alltså som regnbåge. Kan ni komma på lite nya namn? För jag har lust att byta namn på min unicorn. Min unicorn är coolt, det är det absolut. Men jag känner att jag vill byta namn. Okej, jag har ju en hel del djur. Alltså, den här kalkonen är så rolig. Och den där ultra rare. Den är så roligt utseende. Vilket mer. Det är den. Varför har jag inte öppnat det här ägget? Okej, ska vi öppna det? Ja, vi öppnar det. Shit, har ett ägg sparat? Jag tror, jag vet att det inte är jag som har sparat den. Men det är, jag har ju fått den utan någon av er. En nykläckt kyckling, vad söt. Okej, vi går ut och kollar om det är någon som står ute. Okej, här har vi alla er som står. Oh my god, vad är det där för sjöstjärn? Man sitter och rider på, vad fasen är det där? Sköldpaddis. Alltså nej. Okej, de har inte ens sett att jag har gått ut än. Jag tror inte det. Vad roligt att det är så jäkla många inne. Jättekul. Alltså, så roligt att det är många inne. Jag vet att ni har sommarlov och så. Men man vet aldrig. Ni kanske är ute på massa äventyr i sommar. Och inte har tid att spela med stackars lilla djumen som sitter här och är instängd här hela sommaren i sitt gaming nu. Nej, jag skojar bara. Okej, vi fortsätter. Nej, ingen familj. Ja, alla ni som är här tänkte jag försöka ge ett djur. Och det kan ju vara så att jag missar någon. Men jag ska vara så noga som möjligt. Okej, vi börjar med... Alltså, har inte jag spelat med några av er tidigare? Det känns som det. Okej, det börjar bli lite rörigt. Ska vi inte gå in i mitt hus? Så att vi inte typ blockerar vägen för alla som ska in. Vi får trycka på unlock så att alla kommer in.
Jag tänker, det hade varit jättetrevligt om vi hade haft ett litet party i... här ute. Kom. Ni ska få djur, jag lovar, ni ska få djur. Men jag tänkte att vi skulle gå hit och ha lite typ härligt sommarparty när man väl kan ha det. Okej, jag trycker igång den här. Oj, okej, så. Titta! Party! Okej, vi ska ha lite musik också. Jag har ingen. Vi börjar. Jag vill ha en bild. Jag tänkte att jag skulle ge dig ett djur. Så du får en fågel utav mig. Hoppas du gillar den och jag blir nöjd. Jag såg inte vad den hette. Mirja. Oh, Mirja. Nice. Nice namn. Okej, vi ger ett djur till den här också. Alla kommer få en massa rackars djur här. Okej, nu har Hanna fått ett djur. Vi ska se good girl. Gud vad söt. Hår... vad heter det? Hair. Hår styling. Hår. Jimmy har officiellt tappat det. Hon kan inte ens komma på saker nu än. Vad saker heter. Okej, jag ska ge henne något djur i alla fall. Det är skitsamma. Vad var jag nu skulle säga? En svan ska du få. Jajamän. Och jag vet att det är någon som utav er som säger såhär. Ja men Jimmy, kan inte du spara dina djur och göra som neondjur? Jo, det skulle jag kunna göra. Men jag tycker det är så mycket jobb, jag orkar inte. Och det är roligare att ge bort djur till er. Good girl, har inte du fått den? Har du bytt om redan? Okej, vi tar Mellow Winner. Ger vi också här. Vi ska se vad de skriver här också. Det hade varit lite intressant. Alla vill ha en bild. Jag förstår det, men vill ni inte ha djur då? Jag ger er djur nu. Så. Får vi hoppas att de är lite nöjda över det. Så det är ju svårt att ta bild när vi är så himla många inne och så ska trängas och hålla på. Okej, vi ger en råtta till dig. Vad har vi där? Oh, Lisa. Måste vi också ge. Lisa, vad vill hon ha? Hon vill ha en apa. Yes. Jag hoppas inte jag gav bort Charlie nu. Till bästa Jimmy, men... Nej. Jag fick en apa, jag gav bort en apa och fick en. Men du fick en buffalo. Alltså, det är så roligt, jag ger bort djur. Och så får jag djur också. Alltså ni är så söta. Okej, här är någon som heter Yumi Hime. Den måste vi ge en item till. Eller ett djur. Men vad ska vi ge Yumi Hime då? En lama. Ger vi Molly. Yes, alltså den där sköldpaddan är så sjukt söt. Vi borde kunna ge henne ett djur också. Polly, vi har... Vi ger en bäver till henne. Perfekt, jag gillar att vi ändå biter med massa djur här. Men jag och min buffalo är väldigt söta tillsammans. Oh, cash out. Jag står här och säger alla dansar nu. Jag hoppas alla dansar. Jag vill gärna att ni gör det. Dansa nu. Kom igen då. Dansa. Den här laman dansar också. Yay! Okej. Det är några som lyssnar på mig i alla fall. Vilken tur att jag har några följare som lyssnar på mig. Okej. Alltså det här var ju superkul. Jag har några fler jag har missat. Som ska ha djur. Och det är verkligen kaos här. Jag ger Supersister, tror jag det var. Hon ska få en råtta av mig. Hörrni, nu har vi gett bort en jäkla massa djur. Och vi har ju fått lite också. Faktiskt. Jag hoppas att ni är nöjda med att ha fått djur. Oh my god, tack Jimmy. Hörrni, jag tänkte... Bara lite snabbis ska vi in i Royal High. Jag såg att, ni vet ju den här, jag gillar ju fjärilar väldigt mycket. Väldigt, väldigt mycket ska jag säga. Och ni vet ju att det fanns en fjärils typ outfit i Royal High. Jag ska gå in och kika lite mer på den.
Så, jag köpte ju den här jättefina toppen och jag insåg att det verkar finnas skor och lite annat också som man kan köpa som inte jag såg, vilket var lite underligt. Om vi går in på skor så har vi de här sjukt fina skorna. Jag köpte de här fjärilskorna för ett tag sedan. Jag ångrar, varför köpte jag ens de här när de här var så mycket snyggare. Men de kostar också en rackars massa pengar. Oh my god. De där skulle jag också vilja ha. De finns att köpa också. Nej. Jo, du kan. Nej, det kan du köpa. Jag kan inte köpa dem nu. Okej. Hur länge kan jag köpa de här? Står ingen så här typ av sista datum. Men de är så snygga. Jag har inte råd riktigt än. Men det var någonting annat jag kollade också. Kjolarna är så söta. Den här är söt. Oh, den här är inte heller söt kjolar. Alltså, det gäller att man går in på olika kategorier. Här ser man bättre bild också. Hur den här kjolen är. Nej! Titta, du fjärilar på den också. Vad har jag ens? Jag har inga diamonds. Ge mig diamonds någon. Det är det här jag vill. Men så söta. Jag hoppas för mitt liv. Ja, den gick att köpa. Gud vilken tur. Jag får samla ihop mig lite. Jag får samla ihop lite diamonds. Så hoppas jag att jag kan köpa det i framtiden. Hörrni, ni får ha det så himla bra. Så syns vi i nästa video. Thank you.